milt uttryck. Tyvärr är det inte så mycket vi kan göra åt det. Men vi får göra vårt bästa. Kul att se att så många är, trots att det är påskvecka. Det är ganska många som hör av sig och sa att det är svårt att komma. Vi bandar föreläsningar för deras skull. Jag är glad att ni är här. Ni kommer få vissa fördelar. Ni får vara med och styra hur vi ska göra kursen. Det kommer bli mycket introduktion idag. Allmänt om kursen, vad det handlar om, hur vi ska arbeta med den. Jag ska försöka ha med lite fysik också. För lite matematik. Det är första året som kursen ges för 10-arna också. Det är lite fler. Det har gått ett antal år nu för F-arna. Och... Förlåt. Men det är första året P, så det är lite fler. Jag är ännu lite knöligare med schemat att få ihop det hela. Men ni får försöka vara lite samarbetsvilliga så ska vi nog få till det här. Det är jätteroligt att P också där, så det är en bra kurs, tycker jag. Men vi börjar. Det kommer att bli praktiskt. Det är en liten skillnad mellan F och P. Jag kan ta det redan nu så kan ni fundera på det under dagen. Den är lite mindre för P-arna. Det är som där som P har 7,5 poäng. Det är som där som F har 9 poäng. De här 1,5 poängen är inlämningsuppgifter och ett projekt. Och de är faktiskt jättebra. Jätteviktiga och väldigt roliga. Så det är klart att ni som är så pigg får göra dem också om ni vill ha 1,5 poäng. Men då får ni säga till med att ni vill göra lite större från 1,5 valfritt poäng. Det är 2 MATLAB-inlämningsuppgifter och ett projekt som jag har pratat med dem. Vill ni göra det så skicka ett mejl till mig och säg till att ni tänker göra en lite större kurs. Så går det bra. Jag är programledare och de löser problemet sen. Det enda det kommer vara lite som att läser ni rättis eller efter kursen så det är utbildning. Men det får ni gärna göra. Har du frågor om det så kom ner i pausen och prata med er. Det finns en tanke att de här projekten är med. De är för att ni ska lära er inför tentan, så det är lite synd att ta bort just dem. Men det fick inte plats med på en halv dag i det här. Ni har så mycket obligatoriskt så det fick inte vara med. Alltså. Okej. Vi tar lite fysik en stund innan det blir med. Vad är vågor? Vi kommer att prata om väldigt många olika vågor. Det här är kanske det första man tänker på när man säger en våg. Surfare på Hawaii. Här är en annan typ av vågor. Jag är lite nöjd. Jag fick tagit den i helgen. För de här projekten så har jag skaffat en kamera som faktiskt kan filma med 1000 bilder i sekunden. Den kan ni få låna till projekten och ta. Jag ser gärna på om ni har ett projekt på vågor. Det finns en i utomhuset, det är ljuset ännu bättre. Så faktiskt har den här. Det blev inte sådär superbra film, men ni kan, jag hoppas att någon projektgrupp gör den här så mycket bättre. Men det är rätt så roligt att filma i slow motion och se hur saker, hur tränar jag föreläsare. Men som sagt, det finns en sån kamera, det kommer ni ha möjlighet att låna. Jag försöker locka Pia och göra den här projektet. Jag vet inte vem som är. Sitter ni helt blandade eller är alla Piarna? Ni är rätt så bra kompisar med varandra. Ja, det är bra. Det är bra. Och vem är Pia? Alltså bara... Ja, det är ett snett band. Det är nästan lika många Pia som F-are. Det är bra i F-arna som är lite starka. Men ni har läst tillsammans ganska mycket förut. Radiovågor. Annan typ. Allt vi vet om universum utanför det här lilla har fram tills idag varit vågor, radiovågor, ljusvågor som kommer från rymden. Vi kanske ska äta lugn senare, vi kommer att diskutera lite
mikrovågor. Typiskt exempel på någonting som upptäcks av en slump. Man bygger radar till flygplanen. Så märker man att det var lite varmt och skönt att stå framför dem när de var igång. Så en bra tillämpning av militära applikationer var att värma upp maten. Ställer man sig framför dem idag så blir det för andra effekter. Det är inte nyttigt längre. Men det var vad sa de kom på där att det faktiskt värmer upp. Här är första bilden på min dotter. Ultraljud. Ni får leva med det, det kommer lite barnbilder med. Ja, jag har två döttrar. På 7 och 10, så det var ett tag sedan, 10 år sedan. De brukar vara med på kanaluppgifter och sådär. De är också med, jag vet inte om ni har sett Hjältans julkalender. Där brukar de också vara med och baka eller göra någonting. Om ni inte har sett det så titta på det avsnittet. Det blev lite långt när Ellen bakade soufflé, men det var ganska roligt att spela in. Laser. Det finns säkert många här som hade velat att det skulle vara jättemycket laser på kursen. Jag kan börja med att göra lite besvikna, det är jättelite om laser. Vi har en halv föreläsning för att gå igenom grunderna och prata som är speciellt. Vill ni göra mer redan nu så gör ett projekt om laser. Det går jättebra. Vill ni läsa mer sen så har vi fullt med fortsättningskurser. Laserkurs 4 om just laserfysik. Vi har ett högeffekt laserfacilitet här i Lund med ganska coola laser. Den här lasern är i alla fall från en laboration som ni ska använda. Den här är den blå lasern. Det här är vad jag gör. Om ni tittar på den här lilla filmen om mig så är den här min lilla elektron som jag är ganska stolt över. Sannolikhetsfrågor är på något sätt vad händer när materia propagerar. Jag har läst lite kvantmekanik. Vi kommer nämna kvantmekanik flera gånger i den här kursen. Egentligen så behöver man allting i kvantmekaniken basera sig på att man kan vågor. Man löser en vågekvation. Och sen så förstår man inte varför, men det är det som är sanningen. Vad är det här för våg? Känner någon igen den? Det var de här gravitationsvågorna. Precis. Det är ganska stor uppmärksamhet hos oss fysiker. Det är mycket viktigt gravitationsvågor. De har äntligen lyckats mäta gravitationsvågor. Men Einstein förutsåg det för precis 100 år sedan att om man kröper rumtiden och sen dessutom gör någonting väldigt dramatiskt med stora massor så kommer det bli en våg som propagerar ut. Och här är den vågen motsvarande ett par solmassor i energi. Så det är en ganska kraftig smäll. Det är 2 svarta hål som kolliderar på tidsskalan här är mindre än en halv sekund. Så det är en rätt så rejäl smäll. Och det är det minsta de kunde mäta. Det var verkligen de hade rent ut sagt röta. När de äntligen fick igång båda detektorerna så de måste mäta det på 2 ställen samtidigt. Så inom 40 dagar hade de lyckats se 2 svarta hål som kolliderar. Och innan så visste de inte riktigt hur ofta kolliderar svarta hål tillräckligt nära oss. Så det kunde ju vara med var 10:e dag eller en gång på 1000 år. Så någonstans där lyckades de pricka in och faktiskt se. Och det hände. Så nu vet de lite mer. Så det jag sa om att det vi vet om universum kommer att bli elektromagnetiska vågor. Det är inte riktigt längre. Nu helt plötsligt så har vi en helt ny typ av vågor som kommer. Ett nytt sätt att mäta. Vad händer? Hur många gånger krockar svarta hål ut i rymden? Det är spännande att veta. Så nu vill de bygga ett teleskop av många sådana här detektorer. Jättespännande. Också varmt rekommenderar att göra projekt de har gjort på olika sätt. Jag bodde bredvid den ena detektorn i 2 år i södra USA nere i Louisiana. De köpte den marken där för det var billigt ute i träsken. De hade problem med alla som var vet när träden gillade så skakade mer än det här. Så de är verkligen extremt känsliga detektorer. Och vad jag gör, jag är tyvärr inte så mycket i labbet längre, men jag är i labbet så är vi nere i ett laserlabb. Och några av er kan få komma och titta. Gör ni fortsättning
inriktningskurser så kommer ni jobba med relationer här nere. Jag tittar på extremt korta tidsförlopp. Vad händer med elektroner? Hur fort rör de sig i materia? Men jag tänkte jag ska inte prata för mycket om mig. Ni får jättegärna titta på den här lilla filmen som ligger på hemsidan. Det är Ingrid som har gjort den. Och den är också lite inspiration till ett sätt att presentera fysik lite populärt. Har ni sett den nu? Är det inte? Det känns lite fjantigt att göra så, men det är samtidigt rätt så roligt att göra så man får väl bjuda på att man är lite fjantigt. Vad är ljus? Det här är också en sån här populär fråga. Vad tror ni? Är det en våg? Är det en partikel? Hur många tror att det är en våg? Kursen heter trots allt våglära. Hur många tror att det är en partikel? Okay. Hur många tror att det är både? Nej, det kan inte vara både och. Det får vara antingen eller. Det är faktiskt inte både och. Det blir dumt. Det är en partikel med väldigt konstiga partikelegenskaper. Det har vågegenskaper också. Vad man kallar fas. Och den kan ta två partiklar, addera dem så blir det en partikel som sen delar sig i två. I nästan allt i den här kursen kommer vi behandla ljus som en våg. Det är väldigt lätt att räkna på den. Det beskriver fenomenen fantastiskt bra att beskriva ljus som en våg. Nu ser vi den här. Så, och det är mycket vi fysiker gör som inte är riktigt rätt. Men vad jag vill att ni ska vara medvetna om är att det inte är riktigt rätt, men det fungerar ganska bra. Det är lite mer det här ingenjörstänket, angreppssättet, att vi vet, vi behöver inte göra mer än vad vi behöver. Fysiker är ganska långt av oss. Vi gör så lite vi kan, men vi gör det så bra vi kan. Och där vill jag också så, vi kommer ha en föreläsning i vetenskapsteori, just för att jag vill få med det tänket hos er redan från början. Fundera på vad är det vi gör och jobbar vi med fysik och andra vetenskaper med för den delen. Lite mindre filosofisk fråga kanske. Vad är optik? Och det är det också centralt. Så vi delar in det i subgrupper. Stråloptik. Det känner ni igen från gymnasiet när ni ritar strålar. Från en punkt till en annan så avbildar man dem. Kommer att titta lite grann på det. Framförallt så kommer ni lära er nya sätt att jobba med det här. Egentligen så är det enda man behöver räkna ut är hur bryts en stråle när man passerar en yta. Och det är datorer jättebra på att göra. Var precis i varje yta. Stråloptik är vi kommer att läsa lite om det, men ni kommer inte behöva räkna tillräckligt mycket på det, för det är bättre att låta datorn göra det. Men det är bra att ni vet vad det datorn räknar för. Om man vill designa en kamera, om man vill designa ett teleskop, så är det typiskt stråloptik bra. Man behöver inte bry sig så mycket om att det faktiskt är en våg. Vågoptik, det behandlar allting som vågor. Det täcker in lite mer. Givetvis kan vi beskriva allt i det här subrummet som vågor också. Men varför göra det om vi inte behöver det? Så här är för er att veta var någonstans lägger vi problemet. Hur ska vi göra för att så bra som möjligt lösa problemet utan att behöva jobba för mycket. Sen tittar vi på elektromagnetiska vågor. Ytterligare lite svårare för hänsyn till att det faktiskt är en elektromagnetisk våg. Det vill säga att den har en polarisation, den kan svänga i en viss riktning, den kan ha ett fält som roterar när slutet på kursen. Och allting är inbakat i kvantoptik. Och där vi tittar på fotoner istället. Och säger att de är kvantiserade. Ljuset är faktiskt partiklar. Men det här är bra om vi ska beskriva vad händer när en foton träffar en atom och exciterar den eller någonting. Ska vi göra en kamera och börja med kvantoptik så kommer vi aldrig bli klara. Det är fel nivå att lägga sig på. Givetvis så täcks stråloptiken in av kvantoptiken, men vi kan inte använda det praktiskt. Det är som att skicka upp rymdraketer. Vi behöver inte använda relativitetsteorin för att landa på månen.
inte göra det, utan då tar man Newtons mekanik, även om man vet att den faktiskt är fel. Låter det rimligt eller bara förvirrande? Det är en bra klass, ni nickar i alla fall. Den skrattar. Det är väldigt olika. Varje grupp studenter får sitt eget lilla liv och beter sig väldigt olika. Men jag har absolut inget emot om ni pratar och frågar mig. Jag försöker få de här föreläsningarna att bli så mycket diskussion som möjligt. Den här första är rätt så enkelriktad som det är. Hur ska vi jobba? Men jag ska låta er också tycka till lite om det här. För jag vill verkligen ha er input i hur ni tycker att vi ska arbeta. Några sådana här praktiska frågor. Ska vi stänga av telefonerna? Jag tror jag har stängt av min. Vilket format ska föreläsningarna ha? Och det här är av tradition så är alla föreläsningar 2 gånger 45 minuter. Och i alla fall jag tycker att 45 minuter är väldigt lång tid att stå här och prata. Och för er att sitta. Så vi har gjort de senaste åren att vi delat upp det istället till tre kortare pass. 3 halvtimmes pass. Och så 2 10 minuters pauser. Och då blir det, ni kan räkna ut, det blir 5 minuter mindre lektionstid. Men det blir å andra sidan förhoppningsvis mycket effektivare tid när ni är vakna och jag är lite piggare. E-post på helgen. Jag svarar på e-post så fort och kvickt jag kan. Men som sagt, jag har 2 små barn hemma. Här är någonting. Vill ni använda mobiltelefoner på laboratorierna? Vill ni fotografera och ta med data därifrån? Gärna filmer. Och sen 2 frågor om ni använder det här ett Lund. För att kunna, det är svårt om ni börjar skrika vad ni tycker nu. Så vad vi gör är att jag har ganska många sådana här som är quizar. Jag skulle skrivit det i välkomstmejlet att ni ska ladda ner en QA-läsare. För er som inte har det så kan ni gå in på m.motu.se 16 lektion 1. E-post på helgerna. Ja, jag ska försöka, men förvänta er inte jättesnabba svar hela tiden. Och det är också bara, ni får jättegärna filma laborationerna, ta foto på laborationerna och ha med rapporterna. Rapporterna på laborationerna är för er skull, att ni ska lära er och att ni ska kunna det. Det är så att jag kommer att vila på det sen, men precis innan tentan så kommer ni få möjlighet att göra en experimentell tenta. Det brukar uppskattas, det brukar vara roligt. Det innebär att ni får komma till laborationssalen och göra en uppgift. Där ligger ett papper eller så ni ska göra. Så sätter ni upp det och redovisar det för mig. Och lyckas ni bra så får ni, behöver ni inte göra en av uppgifterna på tentan, utan ni får med er poängen från den experimentella uppgiften. Och då får ni ta med er telefonerna med era filmer. Så skriv rapporterna och gör det så att ni kan göra det här en gång till. För ni skriver då till er själva för att ni ska förstå ett par veckor senare. Det tycker man att när man är där så är det klart man kan. Så ett par veckor senare får man glömma ganska mycket tyvärr. Så det är jättebra om ni använder dem och filmar. Så att ni får ta med dem. Vi har gjort några småfilmer också som för de här som ni ska kunna titta på. Några som använt Arvet Lund tidigare. Det är lite konstigt eftersom det är inte har officiella policy att alla ska använda det alltid på alla kurser. Men det är... Jag har bara inte fått med matematiker på det. Men jag har i alla fall loggat in på den. Där det kommer komma upp mycket information där. Jag kommer lägga upp saker efterhand. Jag beklagar namnet, men på vissa ställen står det bara FAF 30 och det var det tidigare. Men det mesta är både FAF 30 och FAF 40. Ligger båda 2 på samma ställe. Men det här är en ny fråga. Här. Ja, men det är jättebra. För det är också det är klart att det här ska bli den bästa kurs vi någonsin har gjort.
Men jag fixar inte riktigt det själv, utan jag försöker tillhandahålla så bra möjligheter som möjligt för att det ska bli bra. Men där får ni hjälpa till. Ingen som tycker att kurskamraterna, men det är faktiskt ganska viktigt. Jag försöker ganska mycket få er att prata med varandra. Jag har filmat mycket, men insåg att jag lärde mig väldigt mycket på de här filmerna. Och det är därför vi gick över till att göra projekt som ni gör filmerna istället. För att det är ni som lär er fysiken. Ni som presenterar fysiken för varandra. Man lär sig sällan så mycket som när man presenterar det för någon annan. Så jag hoppas ni är med på det tänket i den här kursen. Att alla får hjälpas åt och lära varandra. Ni får mycket saker via mig och föreläsningar. Och jag lägger upp mycket på olika sätt. Ni måste inte göra allting. Alla är ganska olika. Ni får välja det som passar er bäst att lära er. Några tycker det är enkelt att sitta hemma och läsa i boken. Och det räcker. Andra vill gå på alla övningar och sitta och prata så mycket som möjligt med övningsledarna. Och det är jättebra. Några tycker om att titta på filmer. Andra tycker om att kanske prata med varandra. Det är upp till er. Men jag ser jättegärna att ni hjälper varandra, att ni pratar med varandra. För det blir ofta så att båda lär sig lite mer på det sättet. Sen lyckas man inte lösa det, för man utnyttjar lärarna också. Men om alla ser sig själv som lite som lärare så kommer ni också inse att ni får mycket mer återkoppling än att prata med varandra. Inte bara återkoppling från mig och de andra lärarna, utan även från varandra. Så vi kommer ha lite påtvingad kamratgranskning och diskussioner. Men också, jag ser gärna att ni själva tar tag i det och pratar med varandra. Har ni någon sån här, vad kallas som SI? Supplementary Instructors? Vi ser fullarna runt. Nej. Då fortsätter vi. Det var bara 5 minuter kvar innan rasten där. Det var ju snabbt. Vi kommer ha ungefär 2 föreläsningar per vecka. Jag säger ungefär är som sagt för att schemat ser ut som det gör. Det kommer tentamensveckor, Kristi flygare, påsk. Vi kommer också ha 2 övningar varje vecka. Det är ganska mycket. Det är ganska stort fokus på att göra övningar. Laborationer är det 3 stycken. Där det är lite mindre än för de andra fysikkurserna. På andra sidan har jag ökat upp tiden. Så de flesta laborationerna är 6 timmar. Och 4 timmar i laborationssalen och 2 timmar i datorsalen senare. Där man analyserar vad ni har gjort. Det är så vi jobbar i vanliga fall. Så vi bör försöka få in det sättet att arbeta på er också. Det är 2 inledningsuppgifter för de som väljer att göra det på fall. Fysikerna måste göra det. Det är obligatoriskt. Och ett projekt. Och sen kommer tentamen också. Det är ganska långt. Jag kommer att prata mer om tentan framöver. Vad ni kan veta redan nu är att ni får ta med boken på tentan. Så det är bra att bli kompis med boken. Den är stor och tjock och på engelska. Så för att ta lite morot att ni faktiskt ska läsa av tilltiden så får ni ta med den på tentamen. Jag tror inte att ni kan läsa in er under tentan. Det funkar inte. Den är med som stöd för att hitta ekvationerna. Jag tycker att formelblad fungerar inte riktigt. Det blir ingen som letar upp formelblad sen framöver. Utan ni kommer kanske ha kvar en bok och veta var ni ska leta i den. Så jag tycker det är bättre att ni lär er jobba med boken. Har alla skaffat boken? Ni är duktiga. Nej, men den har tidigare, det har varit lite svårt att få tag i den. Där finns några exit på biblioteket, på fysikbiblioteket. Annars får man beställa den. K-Sigma brukar ta in så litet antal. Men det brukar lösa sig till slut. Så här ser inte riktigt strukturen ut. Det är så jag hade önskat att det skulle vara. Att ni har föreläsning. Ja just det, vi avslutar varje vecka med ett seminarium. Där
på räknade tavlor helt enkelt. För att lära er en metod och ett sätt att angripa uppgifterna. Tycker ni det är bra så går ni på dem. Tycker ni övningarna är mer så går ni på dem. Ni får vara lite själva vara ansvariga för att ni kan den här kursen när ni kommer fram till sommaren. Och 3 lavationer som för de flesta ligger i ganska bra ordning. De blev lite märkligare. Det är några små kollisioner och scheman som vi måste få bort. Eftersom vi la till fler studenter så blev det fler lavationer. Och på något sätt så tyckte schemaläggarna att ni kan göra samma sak samtidigt. Det är lite svårt att göra 2 olika lavationer. Så vi får rätta till det. Men det är bara några tillfällen som det kolliderar. Så det är inte så allvarligt. För att jag skulle få en överblick så gjorde jag någon slags veckoschema där ni ser hur det ligger. Här är vi idag, första föreläsningen. Imorgon redan får ni börja med övningar. Och sen träffas vi igen på onsdag och fortsätter föreläsningarna. Jag antar att ni har time-edit och kollar vilka grupper ni tillhör och så får ni ut det där i telefonen istället. Det här var mer för att försöka få någon slags överblick över den här terminen som är ganska rörlig. Seminarier ligger oftast i slutet på veckan. Jag har försökt lägga dem så att de ligger på fredagar. Det kommer också vara i den här salen. Jag vet inte, ni får titta vilket schema ni hittar bäst i. Men du får lova att hålla vad jag säger då också. Vi tar 10 minuters paus här nu så kommer ni tillbaka 5 minuter.